ska jag göra en turban. Jag har gjort den tidigare på en film, men jag har ändrat uppfattning hur jag ska göra den. Så nu blir det den andra versionen. Så här blir det. Ska jag knyta den i nacken först. Med ena änden. Justera den lite grann. Så har jag en liten grej i nacken här. Och sen gäller det att tvinna den. Tvinna. Där är kyrkan. Där. Där. Och sen i slutet nu upp här bak på något sätt. Så, känn efter. Så. Så blir den. Tada! Tackar.